Hallå, hallå! Det är Kunis här och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Vi är i Fabulania och vad jag tänkte göra idag är lite weird faktiskt. Det är nämligen så här va, att i väldigt tidig historia av Lekani, när Fabulania just var byggt liksom typ, eller alltså just grundat, så byggde vi ett redstone-lab långt bort, eller ja, alltså bort från stan i alla fall. Inte som att det skulle vara en annan stad, men vi byggde i alla fall ett redstone-lab som låg lite utanför stan. Och det är ganska fult. Och det ligger bara som en stenklump liksom, som aldrig riktigt blev klar heller. Så jag tänkte att vi skulle kunna ta och liksom pimpa upp den lite. Som ni ser, där borta, det ser väldigt fabrikerat, alltså det ser mycket ut som en fabrik liksom. Helt tomt på ovansidan, you know. Så jag tänkte att vi skulle gå in här och liksom pimpa upp den här lite liksom. Ni ser, det inte ens färdigt med glas. Så vi har med oss lite grejer, nämligen lite olika glas, lite sten. Och... Alltså det är inte ens golvlagt, så det första vi ska göra är väl att bygga färdigt golvet. Så att det är sten istället. Hallaj! Så den här har stått här ett tag tidigare, jag har aldrig sett den tidigare. Men den har ju ett block i sig, så den väger ju despawna säkert. Så den kan ha varit här i liksom i 10 år. I don't know. Det är definitivt lite... Lekanhistoria. Det kan vara värt att typ, nu när vi pimpar upp det, inte använda nya block. Bara så att det ska se ut som att det kunde ha stått klart redan innan de här nya blocken kom. Liksom. Så att det ser ut som att det kunde vara klart back in the day, 2013 liksom. Oh, wait. Det här är ju ganska industriellt. Vi borde ha lite bricks här och var. Är det inte någon ny Minecraft-structure som har typ redstone-experiment liksom? Jag har för mig att det finns, jag kan inte komma på vilken det är nu, men som har så här typ, det ska se ut som att gamla människor som bodde där förr just höll på att klura ut redstone, så man ser så här en halvbyggd andgrind och sånt. Jag tycker det är jävligt coolt, man skulle kunna ha något liknande här liksom, att istället för att det bara är ett labb för oss att leka runt i, vilket... Alltså det blev ju aldrig att det var det, för alla går in i creative och leker runt. Så det är därför detta labbet har stått orört. Men det kunde vara coolt att ha det som en sevärdighet liksom. Okej. Okay. Kan vi ta bort det här i mitten också som inte riktigt bidrar med något. En järn till och med, what the fuck. Vi borde kanske ha lite takfönster. Come to think of it. Det har varit coolt. Men det tar vi så småningom. Jag tänker att vi måste ju sätta ut fönster här uppe. Och visst hade det typ make a sense att ha en balkong som gick runt hela vägen på insidan. Så att man skulle kunna gå runt och kolla ner på marken. Så därför har jag tagit lite sådana här smooth stone slab. Så jag tänkte man skulle kunna... För vi har ju redan den här övervåningen här. Så om man bara typ gör sönder de här två glasen. Och så har man... Ja, så kan vi ju såklart ta sådana där då. Istället för smooth stone slabs hela vägen så har vi också lite stone brick stairs. Slabs menar jag förstås. All right, och med det så kan vi också sätta ut dem här. All right. Och då kan vi sätta ut facklor. Jag tror jag hade lite kol här, om jag såg rätt. Jajamän. Ja, då blir det väldigt mycket facklor, men det... Det gör inget. De kommer säkert till användning.
Och här kommer vi behöva flytta på den här datorn, antar jag att det var en gång i tiden. Med guldblock och grejer. Jag tycker ändå vi kan ha kvar datorn, vi får bara inte ha den just där. Och vi kan ändra den så att den faktiskt har en datorskärm i det uppdaterade Licani Texture Packet. Så om vi sätter en sån där och den är bara en block bred nu för tiden. Ska vi säga något på baksidan av datorn, typ Intel Core Inside? Fast så ska det vara med ett R här också, right? Har jag en sån på Intel Core? Nej, det blev trademark. Det kanske är rätt. Intel Core TM. Men jag har för mig att det är ett R. Aj, fan. Va? Kan jag redigera baksidan? Test. What? What? Jag... är jag dum i huvudet eller är det typ faktiskt revolutionary att man kan inte bara redigera skyltar utan redigera baksidan av skyltar till att vara något individuellt? Det här är... det är ju faktiskt insane. Där har vi den. Oj. Kan skyltar inte vara genomskinliga längre? Oh well, jävla ful dator, men ja, det är en dator nonetheless. Så någonting. Kommer det gå att ha facklor här? Här sitter det en massa ugnar. Varför gör det kan man undra sig. Kan man ugna sig? Fy fan, vad dålig den var du. Men naja. Oh my god. Det här är lite weird. Vad är detta? Det är en grind till vadå? Dörren antar jag. Men hur funkar den? Var detta det bästa sättet vi kunde komma på att göra det på? Vart går den här liksom? Den här går... What? Input? Den här kommer från... Ja, det är ingången till det där. Vart kommer den här ifrån? Vad är detta liksom? Det är den. Okej, vad är då detta? Jaha, okej. Okay. Man ska kunna öppna både från insidan och utsidan. Det är så de har tänkt sig. Men det är inte med en... Vad fan är det här för grind? Är det här en XOR eller något sånt där? Coolt. Eller men en sån här som gör att man kan välja vilken eller båda. Liksom. Bara så att varje gång man ändrar en knapp så öppnas eller stängs den. För nu kan jag ju stänga med den. Jag kan öppna med den. Jag kan stänga med den. Och jag kan... Alltså, min ambition är att jag kan stänga med den. Och öppna. Okej, ja. Så det är... Coolt. Det där är en ganska bra grind. Men den kanske inte behöver vara så här stor. Sen gör vi bara så här att vi tar slabs. Och täcker igen så. För nu borde den vara öppningsbar. Och så gör vi samma sak här ute då. Flytta ner den ett steg. Och märker upp dem så. Den här skulle vi kunna ersätta med en dirt så blir det lite rimligare. Kanske. Vi kan göra strandsten det var. Eller en stenstrand menar jag förstås. Och där. Oh my god. Man ser hela vägen bort till
Modern Islands härifrån. Om man squintar lite med ögonen. Men coolt. Det var ju faktiskt lite så här halvimponerande redstone. Det här rummet var det som gick ner dit, ja. Just det. Frågan är om man inte skulle kunna typ ersätta det rummet med en trappa i närheten. Det här är ju fyllt som stryk. Vad gör den där till exempel? Vi kan flytta in den. Och sätta den någonstans här. Där kanske. Egentligen borde vi flytta alla de här. Alltså, massa bös. Så kan vi ta bort det här lilla rummet. I don't know what they were thinking. Okej, okay. Nice. Så då kan man gå ner här och så är det lite mer rymligt här. Sätter vi lite facklor också. Och då kan vi fortsätta med glasen på översidan här då. All right. Så tar vi bort dem här. Och jag antar att vi också tar bort dem här. Vi tar röda glas, tänker jag, och såna här. Så får vi lite så här redstone-tema på hur det ser ut här uppe. Eller som att det är en röd reling som går runt. Men när detta var rätt... Vad tänkte jag nu? Jag tänkte ha... De andra typerna av slabs. Stone brick slabs. Snarare. Så att det går en ram runt med glas från den här stora delen av ovanvåningen. Och sen går det glas hela vägen runt liksom. Det ser väl coolt ut. Jag hoppas att det inte blir en för stor färgklick i ett annat väldigt grått utrymme. Men jag tänker att när vi sätter lite sådana här bricks också, så kommer det bli mycket bättre. Det är inte så farligt nu. Men man noterar ju liksom att det är plötsligt färg i ett annars grått utrymme. Nerifrån. Ja. Det ser inte så dumt ut. Och är detta en gammal sand duper? Wow. Jag vet inte om ni minns den här typen av sand dupers. Men det här, jag tror att detta är en sand duper. Och om man aktiverar den. Den gör inget nu, va? Hur fan stoppar man den? Hur fan var den still från början? Enda sättet jag ser att man kan stoppa den här på är att göra tvärtom. Avaktivera den nu. Eller snarare aktivera den nu. Det vill säga att man sätter en sån och en sån. Så nu är den så att den rör sig så och inte så. Det känns mer, det märker mer sens, men jag fattar inte hur den såg still från början.
men då tror jag att nästa sak för mig är egentligen att gå och försöka hitta massa brick eller clay förstås. Så ja. Och sova förstås.